Tjena allihopa och välkomna tillbaks till kanalen. Som ni ser så är jag inne på webbappen. För att jag vet att många har problem och inte kan komma in. Men jag har inte det problemet så jag kommer in. Och jag har här helt enkelt, jag skulle egentligen bara öppna paxen. Så att det lär bli en jättekort video. Men för alla får ju free packs, det kommer ni också få. Om ni inte kommit in eller om ni har kommit in kan jag få säkert redan plats. Men jag har liksom 6 free packs. Det är riktigt dåliga, liksom en rare, 3 rare. Så att ja, men jag helt enkelt öppnar dem bara och så ser vi om vi får någonting. För det är ändå en bra start. Vi öppnar de här, vad får vi? Defor. Jag fick inget mer där. Nästa pack kör vi ett all players pack. Det kan vara bra. Och vi får ingenting bra. Okej, okay, helt okej, okay, helt okej. Okay. Det här är faktiskt helt okej. Okay. Så Storalin Club, eftersom det finns en sån skålbildning challenges och de där spelarna kan vara liksom grunden till så man slipper köpa. Men vi går tillbaka till Store. Vi öppnar en ett all players pack. De har ju funkat bäst. Vi skippar den här gången. Skickar allt till klubben. Vi går över till reward pack. För att det här får man absolut ingenting bra i alls. Det finns inte sen guld. Tror jag inte. Eller? Nej. Vilken svensk. Okej. Okay. Öppna guldpaketet. För att jag tror att man får sämre idé. Och det verkar stämma. Tror jag. Sandro. Helt okej ändå. Liksom han är ju spelbar och så. Och så sista packet. Ett all players pack. Ja, oh, just det, jag måste skicka. Det är helt jävla missliggande. Men eftersom det blir så här så kommer det nu funka. Vad får jag? Skippar. Ja. Oh. Piatti har fått nedgradering kan vi säga. Okej, det här är ändå det bästa laget jag kan skapa med någorlunda kemi. Och det är inte bra. Jag får helt enkelt trada och köpa lite spelare. Så, tack så mycket för att du kollade på den här videon. Jag hoppas att du tyckte om den. I framtiden så kommer det komma väldigt mycket webbapp-videos där till exempel tradar och sådana saker. Så jag hoppas ni vill se det. Med Francis. Så hoppas att du ses i nästa video. Ciao.